Vem är mest sannolik att sova mellan tagningar? Det stämmer. Tänka på dig själv, jamma. Ja, ja. Det där var jättebra start ju. Vem är mest sannolik att överleva om filmen vore på riktigt? Det är inte jag. Så får ju man peka på sig själv. Oj, tack! Du är så hedrad. Vem är castens komiker? Givet. Det måste ändå vara Vilma. Det måste vara Vilma. Jag vet inte. Tänker du på dig själv? Vem är mest olik sin karaktär? Du är faktiskt ganska snäll. Ja, det är ganska. Vem är mest sannolik att bryta ut i sång? Jag pekar på dig och Loki. Du har tagit. Ja, du bryter ut i sång. Jag trodde att jag hade tappat min gnista, men tydligen är den fortfarande kvar. Ja. Vem är mest lättskrämd? Du svalde, alltså du tog den direkt. Ja. Vem är mest sannolik att bryta ut i skratt under en tagning? Det måste jag ändå ge oss. Vi var jävligt duktiga på det. Alltså på att inte eller på att göra det? På att inte. Ja, det hade jag kommit ihåg. Jag skulle vilja göra en sån. Split-head-peck. Vem är mest lik sin karaktär? Det här är ju taskigt. Du tänkte ta mig. Nej, men jag tänker vem ska man ta? Low key för Johanna. Kanske. Taskmörk. Jag kan inte bestämma mig. Jag säger Emil. Vem är mest åkrädd? Livet. Sådär. Ja, får du nu är de slut. Vi svarar på alla frågor. Det var kul, finns det fler? Vem är fulast?